ska vi se hur det går för Lillklas och Storklas. Det är en saga från Danmark som är skriven av H.C. Andersen. I en liten by för länge sedan bodde två män som båda hette Klas. Storklas, jag kom för att hjälpa dig. I så fall, Lillklas. Vill du kanske göra färdigt mitt fält idag? Och trots att de båda männen hade samma namn, Klas, så var Storklas rik och ägde hela 4 hästar, medan Lillklas var fattig och bara hade en häst. Då så, då sätter vi igång. Jippidoo, jippidoo. Öka farten, jippidoo. Så stod Klaus, då var det färdigt. Och nu är det dags för mina fält. Du lovade att jag skulle få låna dina 4 hästar, eller hur? Ja, så var det väl sagt. Du kan få ta dem, men bara en dag i så fall. Bara en dag? Jag har ju arbetat för dig en hel vecka. Ja, men du har ju bara en häst. Jag har 4. Det är mer än vad du har. Nästa dag, när Lillklas kom för att hämta de 4 hästarna, kände han sig ovanligt lycklig. Även om det bara var för en dag, så kunde han ju få vara ägare till 5 hästar. Kitchi, alla mina hästar! Hurra! Det här är ju underbart! Det här är ju underbart! Sätt igång alla mina hästar! Åh, vad härligt! Vad kul det var att ha så här många hästar. Men Lillklas, det är ju ändå bara en av hästarna som är din. Du får sluta säga alla mina hästar. Jag ska inte säga det mer. Lillklas, skulle det hända igen så ska jag slå din häst i skallen. Fy, så elakt. Det spelar väl ingen roll vad jag säger. Det kan väl både han och hans hästar strunta i. Aha! Där är ju borgmästaren. Vilken tur att jag fick en chans att visa mig för honom. Ers excellens borgmästaren! God morgon! Och Lillklas, det är ju du, inte sant? Jag kände inte riktigt igen dig. Jag visste inte att du ägde hela 5 hästar. Så bra. Du kan återgå till arbetet. Fortsätt du. Ja visst, borgmästaren. Det ska jag. Ge upp alla mina hästar! Vad sa du? Vems hästar sa du att du var? Ja, det är väl inget att göra åt. Ge upp alla mina hästar! Ge upp alla mina hästar! Ge upp! Nu sa du det igen! Gjorde du inte, din fjäskande skrytmans! Stopp, sluta! Håll tyst med dig! Min häst är död. Nu har jag ingen häst längre. Jag regnar. Eftersom Lillklas var fattig så flodde han hästen och gav sig iväg för att sälja skinnet till stan. Men det regnade och han gick vilse. Och innan han ens var i närheten av stan så kom kvällen. Vad ska jag göra? Jag känner mig så vilsen och ensam.
Åh, ett hus! Tack gode Gud! Där kanske jag kan få sova över i natt. I huset som Lillklas just hade upptäckt bodde en girig, elak kvinna som höll på med att gömma undan all god mat för sin egen del och låta sin stackars hårt arbetande man halt få svälta ihjäl. Vad vill du? Ja, snälla, jag skulle bara vilja sova här. Det går absolut inte. Min man är borta och här finns absolut ingenting att äta. Men det luktar så gott och jag är så hungrig. Och titta, så mycket mat. Va? Nej. Vem är ni? Såg du några läckerheter in i mitt hus? Ja. Nej, inte riktigt. Nej, jag kunde väl tro det. I det här huset liknar maten mest avfall. Va? Om du vill så kom in. Du kan åtminstone få sova över här i natt. Det är jag. Vill du vara snäll och öppna dörren? Det var ju bra för Lillklas att få komma in i huset. Men bonden hade alldeles rätt. Maten som serverades liknade mest avfall. Det finns ett berg av härlig mat där inne. Det har jag sett. Tänkte han högt. Han hade säcken med hästskinnet liggande vid sina fötter. Och så fick han en idé. Hästskinnet knarrade ordentligt när man trampade på det. Vad är hela världen? Precis nu, vid dina fötter, det var väl bara lädersäcken som knarrade. Åh, det är ingen vanlig lädersäck, ser ni. Sanningen är att det är en trollsäck. Och nu försöker den säga någonting. Va? Va? Den säger att inne i ugnen finns det ett helt berg av härlig mat. Så varsågod att ta för er. Det här är ju löjligt. Det är väl bäst att se efter, så vi vet. Det är sant. Alldeles fantastiskt. Det är en lymmel! Och när all maten var uppäten så trampade Lillklas än en gång på sin säck. Ja, men nu säger det någonting igen. Vad säger ni? Jo, det står vin bakom ugnen. Vin? Så underbart! Åh, nej! Här är de. Oh, vilken fantastisk säck. Jag tänker minsann också dricka. Bra, då dricker vi. Wow! Oj. Att dricka så här tillsammans, det är verkligen trevligt. Jag vill ha din säck, min vän. Kan jag inte få det, va? Jo visst, men den är ganska tung och rätt besvärlig att släpa på. Och jag kan inte ge bort den gratis, förstår du väl? Naturligtvis. När han hade sagt det reste sig bonden och kom tillbaka med en påse full med pengar. Det här är ju otroligt! Nämen, hej Lillklas! Oj, hur fick du tag i så mycket pengar? Jo, jag sålde bara skinnet från min häst. Va? Skinnet från bara en häst? Den girige Storklas har nu dödat sina fyra hästar och gått för att sälja deras skinn. Hästskinn, hästskinn, finfina hästskinn. Får du lov att vara ett? Bara en påse guld för varje skinn. En hel påse guld för ett bara hästskinn. Men den mannen måste vara alldeles galen, tror jag. Det verkar så. Allt han kan få ett guldmynt. Prata inte dumheter. En påse guld för vart och ett av mina hästskinn. Och det priset sänker jag inte ett dugg. Han lurar oss. Vi ger honom en läxa. Smack, smack. Alla mina hästar. Smack, smack. Oh, vad är det? En häst? Mina hästar. Jag har förlorat varenda en. Jag har inte en enda häst kvar. Så synd om det. Men du får låna mina hästar så mycket du vill. Ja, alla mina hästar. Kom igen.
Han får säga vad han vill. Det spelar ju inte hästarna någon roll. Och får de Storklas att känna sig lite gladare så är det ju bara bra, eller hur?